Ta står och väcknar Mariana. Där Aina spannar, de ser när någon ruta. Sen då börjar de kuta. Aina kommer till trakten och grabbarna börjar skjuta. Brapp, brapp, jag hörde från min balkong 10 skott, andra gången så var det en fucking bomb. Jag försöker göra någonting bättre här i betongen. Försöka inte bli ljusa ifrån den här mörka gången. Det är därför jag skriver sången. Parabolen på balkongen och Aina hotar balkongen. Softar nära perrongen, man är jag svär. Shunos, de börjar bli galna. Nu det blivit vana att fucking Aina spanna 24-7 om dagen. För Shunos, de bryter lagen. Men ingen jävel blir tagen. Det södra sidan av staden är totalt. Det bilar larmen här igång. Jag kollar ut från rutan, några snubbar rånar någon. Tär ner till rektor, där är 116. Där 5 stycken grabbar står och säljer sina rektorn. Och 500 uteliggare blivit köpta till tiggare. Blivit liggande sprutor, det är därför som de blir piggare. 20 kassiga killar som tar i kraft och kan. Och blåljusen som bländar från slussen till Sikerslam. Du ser mig här på kvarters när jag fucking spelar. Bre, jag tar mig genom hatare som Riksson gör mig spelare. Det som dårhus, små bus, bländar utan blåljus. Shunon namn och skjuten, ingen snack och det du såg nu. Bror, jag ska visa dig i hela mitt kvarter. Som det verkar vara typ som ingen jävla ser. Fattig typ som kammer, så vi måste göra vaks. Det på plats, jalla kom, måste ax. Här är man innan vi blir då skyldig dömda. Ni skiter bara i oss och allihopa här blir glömda. Hasslar i ordena, det så vi tjänar deg. Mannen förväxlar aldrig lugn och feg. Precis som Sebbe Stacks, alla letar efter knatch. Alla här har samma sko och tryck, mannen det Air Max. Adidas dress, pay night caps, jag går igenom gatan. Ta med mitt i finger och pekar mot oss som hatar. Aina langa span, det var sida av stan. Det gett mig bröstet och vi kan. Man är tuggad ut i orten, hus av smutsig betong. Hey. Linjen den är grön, tuggad ut vid gatan här. Hey. Åker du tillbaka måste någon man köper sol och frön. Hey. Det går ju som de snurrar här i trakten och jag står bredvid. Texten där är lika vass och kniven som du kuttar med. Ow, ni är som en grann, men det är det jag kallas. Ja. Tror du ska... Hey. Min bror sköter rutiner. Här folk är askar utan bröder och kusiner. Här folk är 100 även utanför musiken. Här man becknar eller öppnar stängda butiker. Trycker mot fil, man kan tro vi kör i London. Om man spelar het och man pepprar mot honom. Sutten gör ögonsnea, man kan tro vi är i Hongkong. Jämför inte oss med andra, vi är inte som dem. SS till vi bäst bäst. Är vi rest rest in peace. Trycker vänster fil, fett med enemies. Fest med NSI, grejer händer i traktens gränder, shift. Följ inte regler, du blir utslängd som klassrum. Kalla vänner så det blir hett här som bastun. Skott flyger mot tronen om det kommer något från hans mun. Mannen är handum. Här det finns becknare, rånare, bedragare. Som vi jagar kaniner, ni kan kalla oss för jägare. Kutta på zutten, sen vägar lär rap Sverige. Snart jag ska äga den, 290 på mätaren. Free free är nära vän, ingen skola så de äldre blev lärare. Bro man gör para på gatan istället för bli städare. Bro vi ska sväva län para på para man stackare. Hey, bränna skoter, ger den 360. Förut jag var ful efter rapper, jag blev sexy. Ibland det går bra, ibland det är keft. Som Mackie sa, det är vinterdepress. Och alla andra årstider är stress. Våren, sommar, motherfucker och höst. Boy, när det gäller, du får det vara nojig för döden och cellen. Som Muglo, vi lever på kvällen. Trycker på skotrar så grannarna gnäller. Varje hus man sakar gör så Aina hunden skäller. Fuck, de blir bebe, bro, när vi blir äldre. Mannen, vad händer? Do you remember? Du snackar om vänner. Men när det blev vett, de blev kalla december. Ey, ducka på, yeah, yeah. De är på mig, yeah. I trakten, hon lyser upp hela natten. Det är plus ett, hon kan matten. Hon är inte fin, hon är vacker. Hon är inte goish och behöver inga ögon i nacken. Men om de kommer och testa, då jag... Hon har fått för sig att jag vill tugga med henne, men jag är tuggy. Så vi kan skippa det ämnet, mannen, jag rör mig. I Stockholms hetaste gränd, det lämnar i dödig. Om du vill testa på sen, det gick från kicka bollen till att stå och kicka jollen. Nu är vi redo för att jag folk här med picadollen. Det blir headshot om jag... Vad händer Petre? Vad händer GBG? Är det bra eller? Lyssna nu på mig din put. Ey, folk blev avundsjuka, tänkte kolla killen. Här har vi stått varje år här vid grillen. Och nu han står och hämtar i mille efter mille. Alla de kokar, jag märker ut om alla brinner. De vet klart och tydligt vad jag är kapabel till. Flera millar och tabbar, och bror jag är vad jag vill. Ey, man lurade mig fint och fick allt att vara chill. Sen när jag kom dit, de hade ordnat upp allting. Ey, fegisar, de hatar på en svenne. De hatar att se han i dessa gränder. Har mer än dem och alla deras vänner. Sen de catchar min läkin och det som hände, bror det hände. Och alla som snackar skit, ni vet själva att jag är man. Om man klarar något sånt där är man långt ifrån en fjante. Jag står ändå kvar, jag är lejon, du är lamme. Du skulle ringt ditt snute så fort du fick en chans. Det
baby, fuck om våra sängar. Du vet jag svarar baby varje gång du ringer. Vi har pratat i år och dagar. Det brukade vara du och jag i sagan. Det var du och jag till rymden och tillbaka. Du fick höra massa rykten här på gatan. Baby jag vet det är många som pratar. Jag säger att jag mår bra ska inte klaga. Men om jag får vara ärlig du är saknad. Det luktar fortfarande dig och mina lakan. Hur går det nu för tiden är baby har du någon ny själ? Jag satsar på musik och jag blev det jag ville bli. Vi kan gå in i butiken och köpa dig vad du vill. Kanske ni ser. Yeah. Men jag dockar bort den. Akta, jag vill inte vara som dig. Du det där det sakta. Jag är illa fart och race. Ingen här kan fucka med mitt och ett tår om mig. Vem här kan rappa och vem kan droppa bars om mig. Folk här är tokiga, spelar inte roliga. Jalla låt oss se vem av oss som är modigast. På tjejen ska pulla på ett block och spela blod i natt efter du glöm. Jag ser till. Probably on the beat. Funka festen är fast där i trakten. Glocken nu jag var kär i den appen. Kalle no wise, det var riktiga asken. Ingen hora hjärtas. Ändå millarna jag jagar dem. Glocken den är fin, den blir het om vi hatar någon. Broder vi är G så vi gör det vi pratar om. Bro jag tubbar i en beat, ey. Åker på en västerfil, ey. Mannen Benjamin, i klockan hade min lyrik. Är äkta musik, man är alla vem är ni, ey. Broder gick av igen. Vi är inte från stan min vän, ey. Vi är från den orten där tabben går av och där en. Lyssna nu på mig din puta. Folk här vill vara som Frank Lucas. Folk här de är inte kloka. Skiter i summan på notan. Ey, helt drippat. Springer om man visar med en bricka. Flashar du för mycket vi är sticka. Tiden den går snabbt och den tickar. Den ey, går tick-tack. Husen vid laden och börjar sakta klä av sig. Hon börjar smeka min snabel och sa till Benny klä av dig. Jag svarar shit är du galen. Vad var det ni som du bad med? Men sen hon tog tag i saken och börjar sakta klä av. Ey, vi gör till dig godnatt mitt på dagen, ey. Jag menar du blir japt av mitt vapen, ey. Vi sitter fucking fast här i dalen, ey. Och tror inte att min rap ändrar saken, ey. Går inte in i krig utan para, ey. Jag glider i en bil med bananan, ey. Jag blandar lite weed med min dara, ey. Hon gillar suga fin på min dara, ey. What the fuck bro, snackar om para men. Så fick vi in ett flertal samtal till regionledningscentralen om att det pågick en skottlossning i Hammarby Sjöstad. En person ska ha blivit. Tillsammans med ambulanspersonal så försökte vi utföra första hjälpen. Men ganska snart kräftade medicinsk fackpersonal att personen hade avlidit på plats. And I wanted you to know that heaven is lucky because of you.